vid. För av världen gör jag tid. Ingenting kan stoppa Kim Possible. Jag kan klara vad som helst. Om någon fara hotar vet du att jag är på gång. Reiser över land och strand och hjälper. Bara du kallar mig Kim Possible. Ring mig, sök mig, ta en chans, möt mig. Mail och sms är helt okej. Soivan tarvii, baby, soita, tekstaa, pistä mulle viestiä. Ihan missä vaan, ihan milloin vaan. Du kämpar så är vi färger. Känns du i hættu, mun du þá þetta. Getur alltaf hringt í mig, glómögnuðu. Jæja, hver er staðan? Hafðu samband ef þú ert í vanda.